Hej allesammans och välkomna till en ny video. Om ni undrar vad jag har på mitt ansikte idag så håller jag på att testa Charlotte Tilburys nya foundation tillsammans med massor av annat Charlotte Tilbury smink. Den videon borde redan finnas på kanalen. För idag ska vi prata om de 21 bästa produkterna som inte är någon av kategorierna vi har tagit innan 2021. Och det här är alltså hår, kropp, parfym, lite värmeverktyg och så. Så det här är alltså de 21 bästa produkterna som jag har testat 2021 som inte är hudvård eller smink. Och några är typ så här typ hudvård. Fast inte riktigt. Förstår ni? De hörde inte hemma där liksom. Så låt oss börja med den här fantastiskt roliga videon. Jag vet inte ens var jag ska börja någonstans. Jag tror att jag börjar med de här. Den här färgen är ny och den här lilla rackaren är ny. Jag har den sedan tidigare, den är i mitt badrum. Det här är från My Molimenti som är Style Elin, frisören kanske ni vet, egna märke. Det här är en hårborste och det här är den lilla storleken. De här färgerna släppte de till julkollektionen, men jag har då originalfärgen som är brun. Och det här är då en lite mindre borste än originalet då som är så här stort. Det här är en ganska dyr borste. Cirka 500 kronor kostar den stora borsten. Alltså i ordinarie pris. Men alltså det finns ingenting som den här. Jag trodde typ att borste som borste. Jag förstod att kvaliteten handlade. Eller jag gissade att kvaliteten var mer om. Ni vet hur bra de håller och sådär. Men alltså de här borstarna är som inget annat. Nu är mina väldigt använda. Men den här är minst använd. Så att jag kan visa den. Så den är minst skitig. Den har både vanliga traditionella sådana här spika ni vet, sen har den också vad är det, svin eller någonting, alltså tätare. Det gör att håret blir super super mjukt, superlätt att reda ut, superglansigt. Jag älskar att hålla dem. Jag älskar att de nu till jul då, eller Elin släppte den här mindre storleken. Alltså jag tycker om de här borstarna så mycket. Och jag köpte typ den stora första gången då när den släpptes eller så, när jag köpte den, för att jag ville vara såhär, men gud det kan inte vara värt pengarna. Men jag har typ inte använt någonting annat sedan dess. Jag älskar de här och jag skulle betala mer pengar än så om jag visste att de här var så bra. Och jag älskar som sagt den här färgen, är jättefin. Och jag älskar som sagt den här, ska jag ha tänkt att jag skulle ha i min typ såhär necessär och i, om jag liksom lämnar huset och den här får bo hemma. Och I love it. Alltså de här är så bra. Jag kan inte rekommendera dem nog. Älskar de här penslarna från borstarna från My Molimenti. Jag har en liten produkt som är mer av ett verktyg. Och det här är så random grej, men jag använder den här så mycket. Jag älskar den så mycket. Nikki Tutorial släppte under 2021 ett eget hudvårds, eller egentligen ett eget märke, men det var hudvård, preppande produkter inför makeup. Och då köpte jag kittet med alla de sakerna. Det finns en liten recension på Instagram om ni vill se. Och i det kittet då, när man köpte alla produkterna, så fick man det här på köpet. Det här är alltså en uppladdningsbar. Man kan också ta bort liksom, det här är bara för att den ska kunna stå. Det är en uppladdningsbar fläkt. Det här är ett steg, två steg, tre steg. Och den här är, alltså jag har använt den här så mycket. Jag hade den med mig till Zanzibar. Jag alltså älskar den här så mycket. Jag använder den när jag torkar mina bryn lite grann. Du vet när vaxet håller på att sätta sig. När jag håller på med franslimmet. När setting sprayen är på. Alltså jag älskar den här. Och jag tycker att det är en, jag är chockad över. Alltså det här är bara en liten pryl liksom. Men jag älskar den. Jag kan inte sluta använda den. Så Nimia, som är Nikki Tutorials, alltså deras fläkt, är svinroligt. Svinbra. Jag har två stycken duschgrejer. Eller jag har några saker dusch, men det är kroppen. Och det är ingen hemlighet om ni följer mig på Instagram att Ida Weiss mousse är helt fantastiskt. Det var den enda kroppsprodukten som både jag och Fredrik hade med oss i Zanzibar. Bara det tycker jag är ganska talande. Och jag älskar den här så mycket. Min mamma älskar den här så mycket. Hela min familj älskar den här så mycket. De är inte dyra. Och nyligen släppte de ganska många nya dofter. Och det här är vanilla fudge. Och jävlar, det är ingen hemlighet att jag älskar allting som är sött och vanilj. Och det här är liksom som den mest sötaste. Den heter ju Vanilla Fudge och det är precis vad den är. Det smakar och luktar, smakar, är inte. Det doftar precis som en fudgebit smakar. Den här är helt fantastisk, återfuktande. Super, alltså man behöver super lite för den är jättedryg. Fantastisk flaska. Jag tycker att den är snygg, den är så bra. Det här är det bästa mousset som jag någonsin har testat. Möjligtvis med en till
kompis. Men den här är helt fantastisk. Det finns ju massa dofter, även om ni inte gillar vaniljen. Men det här är, den här är helt fantastisk. Det är nämligen det här. Det här är ifrån märket Monsoon, som ägs, det är ett märke som är svenskt, som ägs utav koncernen som äger bland annat Kicks och Åhléns. Och Monsoon har släppt den som heter Warm, eller det här är en Friday Foaming Bliss. Och det är precis samma koncept, oj, som Ida Varg-grejen. Alltså det kommer ut som en gel och blir ett mousse. Och det här är Warm Driftwood och Smoked Vanilla. Alltså ni förstår inte. Om ni är en person som jag, som älskar Vetiver Golden Vanilla från Jo Malone, eller Tobacco Vanilla från Tom Ford, whatever, så kommer ni älska det här. Det är som en jätterökig, säg att det är någon, du vet, jag är uppvuxen i ett hem där vi har haft en vedpanna eller sån, som har värmt upp vårt hem. Och om ni någonsin har varit, du vet, när någon har tänt pannan, att de har luktat så här sot, rök etc. Det är typ den bästa doften tycker jag. Och så slänger man in lite vanilj på det, på bästa möjliga sätt. Den här är jättesnygg också. Supergott doftande, superåterfuktande, superhärlig. Jag älskar duschmousse. Och de här två kommer mina favoriter. Och ni kommer snart märka, för jag har faktiskt en favoritparfym också, att vanilj är liksom, innehåller det vanilj så kommer jag gilla det. Typ, alltså jag gillar söta vaniljer, fräscha vaniljer, tunga vaniljer, rökiga vaniljer, jag ska allting som har med vanilj att göra. Och det är väl ganska naturligt att hoppa över till parfymer, tycker jag. Jag har verkligen köpt parfym 2021, alltså älskar parfym, jag tycker det är så himla roligt. Och jag har liksom köpt 3 nya parfymer i år. Och vi är typ, vad är det idag, den 10:e typ, eller när jag spelar in den här, kanske 11:e, jag kommer ihåg. Och det är liksom så. Men den absolut bästa från, eller jag har 2 stycken parfymer, men den absolut bästa parfymen från hela 2021, som jag har haft i provrör, 8 ml sniffrör, 2 stycken. Och den här fick jag faktiskt ifrån Sniff när jag hade en riktig dålig tid i höstas. Och det är alltså märket Julius Has a Gun, och det är Vanilla Vibes. Jag har ingen parfym på mig idag, så jag ska ta lite på mig. Alltså, jag har ganska många vaniljfavoriter, men det här är den mest runda vaniljdoften som jag någonsin har med på. Det är en otroligt fräsch vanilj, det är väldigt mycket vanilj, men den är ganska fräsch, den är inte så tung. För det du brukar säga är att det här är en sån här, jag har en del vaniljdofter som är, nu kommer jag nysa, jag vet allt att det är så när jag sprutar parfym. Fredrik brukar säga att när jag har mina vaniljdofter på mig, eller tänder, vad heter det, doftljus med vanilj och så, så blir det ofta som en ganska tung hinna här hemma. Men han brukar alltid kommentera på det när jag använder den här, att det gör inte det, den här. Och jag kan inte beskriva med ord hur mycket jag tycker om den här. Jag älskar också hela parfymhuset Juliet Has a Gun. Jag har fått flera favoriter ifrån dem i min Sniff-beställning. Som sagt, den här har jag fått utav Sniff, för de säljer full-size parfymer hos Sniff. Men det här är inget reklamsamarbete med Sniff, men jag älskar Sniff. Jag har prenumererat på dem i över ett år. Sedan förra, alltså 2020s adventskalender, har jag prenumererat 2 stycken prenumerationer i månaden på Sniff, och jag älskar det. Och de säljer då full-size parfymer. Den här har fått av dem, och den här är helt fantastisk. Den bästa vaniljdoften 2021. Och det säger en del, för att jag har många vaniljfavoriter. En annan favoritdoft också som jag har köpt är, den har jag köpt på Kao Parfumeri. Märket är A Lab on Fire, och det här är Messy Sexy Just Rolled Out of Bed. Och det här är faktiskt inte en, det här är faktiskt inte en vaniljdoft. Jag är svindålig på att beskriva dofter. Det enda negativa med den här är att den är inte så bra att resa med, för att den här locket åker av mycket. Den är ganska, den skvulpar över väldigt enkelt. Den här är inte heller billig, 2200 kronor kanske. Men hela det här märket A Lab on Fire har jag liksom, jag är inne på Kao Parfumeri varje gång jag åker till stan, så måste jag in och titta där. Kao Parfumeri är för övrigt en mer kurerad skönhetsbutik, och finns i Stockholm och Göteborg bara, tror jag. Kanske i Malmö? Nej, jag vet inte. Det är i alla fall en ganska liten butik här i Göteborg som jag älskar. Och tjejerna som jobbar där inne är
magnifika. Viola är ju bäst såklart. Och det finns en jättestor ny fin butik med Kao Parfumeri i Stockholm nu, som jag bara varit inne i en jättesnabbis. Men nästa gång jag åker till Stockholm något lite längre, så ska jag åka dit och titta lite mer. Men den här är i alla fall helt fantastisk. Jag tror bara att Alabon Fire säljs där i Sverige. Jag tror inte att de, alltså jag tror inte att det här säljs någon annanstans. Kanske på internet liksom, men inte i butik. Älskar den här. Det här är en söt. Det är en väldigt söt doft. Jag älskar ju söta dofter. Jag kan inte beskriva den här bättre. Men det här är mina, det här är mina två parfymköp under 2021 som jag är mest nöjd med. Med det sagt, jag har en hel hög till som jag älskar. Men jag kan inte ta, jag vill inte köra 21 favoritparfymer från 2021. Det kändes lite väl mycket. Men jag vill göra någon typ av parfymcontent här på min kanal, eftersom jag blivit så, tycker att det är så roligt. Jag ska bara bli lite bättre på hur jag ska beskriva dofter. För jag har väldigt mycket saker i huvudet jämt med smink och skönhet och så, men jag har inte doftnoter i huvudet. Och det känns inte så kul att behöva sitta här med typ så här papper och du vet så här så. Men jag ska ha någon typ av parfymcontent. Jag kan göra bara en parfymkollektion om ni skulle vilja se det. Men jag älskar i alla fall de här två. They are so worth it. Hade jag inte fått den här Vanilla Vibes ifrån Sniff i höstas, då hade jag antagligen köpt den väldigt snart ändå, eftersom jag har gått igenom flera stycken såna stora provrör liksom. För den är magisk. Jag har ju blivit väldigt, väldigt ljushårig under slutet av 2021. Det var inte riktigt tanken, men jag har verkligen trivts i det. Just precis den här sekunden som vi pratar precis nu, så är mitt hår ganska lite för varmt och lite för ojämn i färgen. Och det är för att jag inte varit hos frisören sedan vi kom hem ifrån Zanzibar. Och det var väldigt slitet. Vi badade ju typ varje dag, flera gånger om dagen, och massa sol och så. Så det blev ännu ljusare när jag var utomlands. Och sen har jag inte varit där. Men jag har blivit ljusare. Och det betyder också att jag ville ha en varm blonda slingor. Men jag vill inte att de ska vara orangea. Så ett silvershampoo är ju ett måste. Och jag har hittat det. Jag har testat ganska många olika. Just nu i inspelande stund så är jag precis färdig med det. Men den videon kommer någonting här framöver. Så har jag testat The Every, som är Kinsas nya hårmärke. Och det vad heter det? Torrschampo tänkte jag säga, men det heter inte det. Det blond, alltså den, det blåa pigmentet i dem är jättetrevliga. Men det här är något som jag verkligen tycker mycket om. Det här är också det märket som min frisör använde. Det var därför jag köpte det här hos henne när jag var där. Och jag älskar Kevin Murphy, vi har pratat om det tusentals gånger förut. Men det här är Kevin Murphy Blonde Angel. Och det är shampoo för blond hår och balsam. Båda de här är, jag tror kanske att ni kan se det runt de här ringarna. Men jag vet inte om jag vågar öppna den här. Men båda allihopa, eller båda de här är, har pigment i sig. Blåa, lila, jag vet inte vad man säger, I don't know. Och jag tyckte om de här jättemycket. Jag tycker att de har alltid, för det första så är de väldigt, väldigt dryga. Och mitt hår tycker om det generellt. Ni vet ju att mitt favoritschampo balsam är ju Oy från Davines. De använder jag fortfarande, men jag kompletterar med de här för att få lite kallare hår emellanåt. Och de här har jag tyckt jättemycket om. Så det här är inte schampo balsam, man kan använda dem varje dusch. Det gör inte jag, för att jag tycker, jag vill inte ha så kallt hår. Jag vill bara inte att det ska bli alldeles för varmt, så jag håller liksom borta det alldeles för varma. Men jag ska snart åka tillbaka till frisören och fixa till det lite. Men jag tänkte jag skulle vänta ut min utväxt lite lite till innan jag väntar. Och för er som undrar, så är det här min naturliga hårfärg som är här. Så någon brunett, ljusare brunett av något slag. Så de här tycker jag jättemycket om ifrån Kevin Murphy. Hårprodukter. Det är ingen hemlighet kanske vad jag tycker om Color Wow. Det här är Color Wow Dream Coat. Egentligen så testade jag inte den här första gången 2021, men det är under 2021 som jag har gått igenom, jag vet inte hur många såna här. Det här är liksom en, skulle jag inte ha med den här videon så skulle ni bli tokiga, tror jag. Det här är den bästa hårprodukten som finns i hela världen, och det tar jag gift på. Helt vansinnigt. Jag har faktiskt inte den i håret just nu, för att den var slut och jag hittade inte min nya flaska. Nu har jag plockat fram en ny flaska, men jag har inte duschat sedan dess. Och det här är alltså, för er som inte vet, jag vill verkligen poängtera att det här är inget värmeskydd. Det här är en anti-humidity grej. Antifrizz, super mycket glans och håller ner. Det gör också att styling håller längre i håret, i alla fall på mig. Och det man gör är att när man har blött hår från duschen, så sprutar du, antingen låter du det torka
av sig själv. Och sen så aktiverar du med typ ett, en locktång, plattång och så. Eller så sprutar du det i blött hår och fönar ut det. Den här behöver alltså aktiveras med värme. Det här är alltså en produkt som bara funkar om du använder ett värmeverktyg och aktiverar den. Och man ska spruta på varje sektion man gör, så man ska inte bara spruta i hela håret och sen borsta och sen köra, utan när jag kör då så brukar jag jag brukar lägga i lite grann överallt och så fönar jag. Och sen så bara liksom hejkon bacon. Och sen tar jag locktången eller plattången, sprayar här, tjup tjup, och så lockar jag den och så lägger jag bort den. Och så fortsätter jag så runt hela. Det här är en helt vansinnigt bra produkt som jag älskar. Om man däremot inte vill ha en värmeaktiverad sån här produkt, så har jag faktiskt ett alternativ till som jag har älskat. Och det är lite otippat, men Rebecca Stellas hårprodukter. Det här är Silk Coat. Den här har heat protectant i sig, kan jag säga. Den här ger en väldigt väldigt lik effekt. Den här luktar så jävla gott. Båda de här hårprodukterna ifrån henne luktar så gott. Det här är, vad ska man säga, den här ger som ett, den heter Silk Coat, så tänk att den lägger sig lite som ett lager utan att flotta till håret, ingenting. Det ger jättemycket glans, antifrizz och allting, men du behöver inte värmeaktivera det. Dock så har den här värmeskydd, så jag har faktiskt kombinerat de här två och det har funkat jättebra. Och då tycker jag att jag behöver använda mindre av Colourwow för den här. Älskar förpackningen på den här, den är superlyxig och glas och allting. Älskar den här, den andra som jag inte kommer ihåg vad den heter nu, är också fantastiskt bra. Så älskar den här, det här tycker jag faktiskt är det bästa som Rebecca Stella har i sitt sortiment. Svinbra verkligen, älskar. Fransserum, behöver vi ens prata om det? Jag har pratat om det i ett halvår, ett år, jag vet fan. Nej, lite mer än ett halvår skulle jag säga. Rapid Lash. Det här är enligt mig ett av de bästa fransserumen på marknaden. Jag har fått, nu har jag tyvärr fransar på mig idag, men om ni tittar på mig, jag brukar visa på Instagram emellanåt. Alltså jag har fått så fina resultat av den här från Rapid Lash. Och jag vill verkligen säga att om ni är en person som, jag har till exempel, jag menar inte att basha andra märken, jag förstår att olika saker funkar olika bra, men jag har testat ganska mycket fransserum som X-Lash och sånt. Jag får vaglar, irritationer, jag blir röd, det kliar. Ingenting sånt med Rapid Lash överhuvudtaget, men helt fenomenala resultat. Så om ni behöver ett bra fransserum, så rekommenderar jag verkligen Rapid Lash, för att de gör verkligen det som den ska och den är så bra. Jag har också börjat använda det fransserum, eller det här serumet, alltså bryn, Rapid Brow heter väl den då kanske, som är i blå flaska till brynen. För att jag har ju några, det har jag pratat om länge, att jag har några hål liksom i mina arch som jag hoppas ska kunna rätta till sig. Så det är Rapid Lash, absolut ett grymt fransserum. Värmeverktyg, behöver jag ens prata om Remingtons locktång. Det här är Remingtons coconut smoothing, ja, Remingtons coconut i alla fall. Och den här är min absoluta favorit locktång genom tiderna. Jag har faktiskt inte använt den idag. Och jag kan visa varför. Det är för att jag har använt stora syster idag. Bara för att jag ville ha lite så här. Det är inte locklockat idag, utan det är liksom bara lite Hollywood-svall försökte jag få till. Och det här är Remingtons nya Prolax. Den är liksom väldigt samma som ni ser, men den är lite tjockare. Älskar för övrigt hela den här Prolax-serien. Men den här i alla fall, alltså det här är liksom my boo. Om ni någonsin ser mig med locklockat hår, då är det nästan alltid den här. Jag älskar den här. Den är inte speciellt dyr, runt kanske 500 lappen. Finns överallt, tyvärr är den ofta slutsålt eftersom ni gärna köper slut på den. Men det här är liksom livet, om de någonsin tar bort den här så vill jag inte leva mer. Not to be dramatic, men då vill jag inte leva mer, för den här är så vansinnigt jävla bra. Så jag kan inte snacka om någonting annat. Så Remington Coconut Wand, it's really really good. Och jag har faktiskt ett värmeverktyg till. Ni vet ju då, förutom Remington locktången, vad är då mitt favoritmärke på värmeverktyg? Jag har hårfön, plattänger, stylers, locktång, arr, allt möjligt. Jo, det är nämligen den här busen. Och det här är ingenting mindre än GHD Unplugged. Och som ni ser, det är ingen sladd på den här. Det här är alltså GHDs plattång, nu är den tyvärr död så jag kan inte visa den. Plattång för utan sladd. Och jag kan inte beskriva med ord hur mycket jag tycker om den här. Jag har haft den med mig på alla resor sedan den släpptes.
Jag har haft med mig till Stockholm när jag har jobbat alltihop. Den här är så smidig, speciellt när man är på utrymmen där man liksom kanske inte har eluttaget precis nära och så. Batteriet håller kanske 20-30 minuter konstant stylande, vilket är mer än tillräckligt. När jag är iväg, då brukar jag inte bry mig så mycket om att fixa håret liksom dödsmycket. Utan men jag brukar gärna vilja vända ut eller platta till mina toppar, luggen. Du vet, vända, alltså jag har ju haft en gardin-ish lugg. Nu har ju min växt ut här som ni ser, det här är luggen. Och nej men alltså jag har tyckt så mycket om den här. Alltså jag har använt den fruktansvärt mycket. Och jag tror fortfarande när ni får den här videon, jo då, då tävlar jag faktiskt ut en sån här på min Instagram just nu. Och det är till den 25:e, så jag har jag en jättestor tävling på min Instagram. Där jag tävlar ut bland annat en sån här, för jag älskar den så mycket. Och den köpte jag till ett jättebra pris, den till tävlingen. Den köpte jag till ett jättebra pris på Black Friday, jag tror 30% av eller så. Så de har definitivt kuponger emellanåt, för det är en ganska dyr investering. Men jag älskar min GHD unplugged. Nu ska vi se här, jag har ju ryggskott så jag måste ändra min sittställning lite grann. En hårprodukt som har räddat mitt och mångas hår. Alltså jävlar, Olaplex have nothing on this. Ni vet att jag älskar Olaplex. Jag har gjort en full recension här på min YouTube-kanal tidigare. Jag tycker jättemycket om dem, jag har använt dem länge och mycket. Men K18 är någonting annat. Det här är alltså för er som inte vet en mask som på 4 minuter reparerar håret med hjälp av K18-molekylen då och peptider bland annat. Och det finns flera stycken kliniska trials som visar att det här faktiskt reparerar håret. Och jag är helt såld. Det man gör är att man djuprengör håret. Alltså så att man får bort all typ av beläggning, fett, flott produkt som ligger i håret, allt sånt där. Och sen lägger man i den här och inget balsam och ingenting emellan. Helt fantastisk. Jag tänkte att jag skulle göra en typ av renodlad tutorial med K18 till min Instagram någonting. Så att ni kan alltid gå tillbaka hur man använder den. Men den här är liksom, den är så värd prislappen. Om du blonderar håret, använder mycket värmeverktyg och så. Givetvis ska du alltid komma ihåg att använda värmeskydd och så. Men om du inte gör det, this is the one. Eller även om du gör det såklart. Det här är så jävla bra, svindyr, men jävla vad värt. Och den är mycket mycket drygare än vad man tror. Så den här rekommenderar jag verkligen. Favoritdeon har jag väl pratat om också mest på min Instagram. Det är liksom inte så att jag pratar om min deo i en låt mig testa ögonskugga. Förresten, min favoritdeo är och det är i alla fall lätt den här. Jag har pratat om det i alla fall tidigare på kanalen. Jag har så svårt att hitta bra deodoranter som jag inte får ont av i köttlarna under armarna. Som jag samtidigt håller mig torr och doftar gott utan att dofta för mycket. Och det här är liksom, this is it. Det här är Rexonas Maximum Protection Stronger. Och det här är, jag gillar den som är rosa, men jag har testat den blåa och vad det är också. De funkar lika bra, det är bara doftsättningen tror jag som är skillnaden på dem. Och den kommer helt enkelt upp som en kräm så här. Jag hoppas att ni ser. Inte helt säkert att ni gör det, men kommer upp som en kräm och så bara blubb. Och den här är bara helt jävla magisk. Svinbra om du vill leta efter en bra deo. Jag länkar den ner såklart. Alla produkter är länkade när ni är det. Behöver jag ens? Jag tror inte det. När jag frågar på min Instagram story, vilket jag gör ofta, typ så här saker som, vilket är det bästa torrschampot? Då får 10 av 10, eller nej, 9 av 10 personer, oavsett hur många 100 ni är som skriver, skriver alltid Living Proofs torrschampo. Och I fucking agree, det här är livets bästa torrschampo. Det här är den största flaskan. De har också sån här, det här är Living Proofs nya torrschampo som heter Advanced. Men de har liksom den här storleken och så två emellan tror jag det är. Det här är den stora badboyen som alltid står här vid mitt sminkbord. Det här är alltså, jag har andra storlekar som jag tar med mig, men jag ska någonstans och så. Det här är det bästa torrschampot. Alltså den här är så löjligt bra att det finns ingenting annat som är lika bra som den här. Och jag trodde typ inte att folk menar, eller du vet, jag tänkte typ att folk överdriver lite. Men nej, de gör inte det. Den här är svinbra. I love it. Sen har jag faktiskt ett torrschampo till som jag tycker jättemycket om. Som är ett lite billigare alternativ. Och det är faktiskt Indie Beautys senaste torrschampo. Indie Beauty har dödat det här året. Alltså jag ser så mycket fram emot vad mer roliga saker de kommer göra. På hudvårdsvideon som jag tror att ni har sett, eller så kommer den närmaste dagarna kanske, så pratar jag om flera av Indie Beautys produkter som de släppte 2021. Men alltså, torrschampot är jättebra. Men jag måste säga att jag tror inte att det är så jättemycket billigare. Den stora fördelen med Indie Beauty är att de är veganska.
Lättillgänglig, svenskproducerade. Jag tror att de här är gjorda i Sverige också förresten. Så bara kolla så att jag inte ljuger för er. Men det är i alla fall ett svenskt företag. Ni vet vart de är gjorda. Ni vet vart de är. Jo, men de är gjorda i Sverige. Och det tycker jag bara, det är jättekul att stötta. Och den här är skitbra. Alltså verkligen svinbra. Den här är nästan slut. Och jag har en haul här nere som ni kommer få se i slutet utav månaden. Med Liko. Och då har jag faktiskt redan köpt en ny sån här. För att jag älskar den så mycket. Och Indie Beauty släppte ju också då deras heat protection. Den här har jag använt i stort sett varje gång jag stylat håret. När håret är torrt. Sedan det här släpptes. Det här är alltså ett torr, eller ett värmeskydd. Som kommer i en sån här. Alltså som en mistform. Det gör att håret inte blir blött. Det är mycket lättare att återapplicera när man till exempel håller på att locka håret. Eller man behöver locka om någonting och så. Allting perfekt. Jag älskar allting som har med det här värmeskyddet att göra. Och en stor grej varför folk inte använder värmeskydd, jag tror jag, är för att det blir blött liksom i håret när man kanske precis har fönat ut eller vad som helst. Och det här är bara så bra. Absolut fantastiskt. Jag har ju haft ett annat sånt här variant utav favorit förut ifrån Label M, men det är alltid slutsålt. Och det här är mycket billigare och ärligt talat fan bättre. Även det här är ju vegan såklart. Ni vet, Tetsi Petsi, älskar henne, älskar Indie Beauty. Och den här är så jävla bra. Och den här är doftsatt. Jag tror inte torrschampot är det. Jo, det är den också. Men de är väldigt milda i doften, tycker jag i alla fall. Vad har jag kvar? Jo! Da, da, da. Vet ni vad? Jag köpte en ny sån här också. På Howlen. Det... Alltså, jag har inte så jättemycket kvar. Alltså, jag älskar den här. Det här är Sol de Janeiro. Som ni vet, gjort Bam Bam Cream. Som också doftar helt fantastiskt. Men det här är deras Bomb Dia Bright Cream. Och det här är en kräm till kroppen. Det här är min favoritkräm till kroppen. När jag vill att det ska dofta gott, återfukta bra och så. Jag har alltid speciella krämer på mina eksem och så. Som ni ser har jag ganska mycket eksem. De här är väldigt uppkliade för att jag har ju precis byggt mina naglar igen. Men när de inte är byggda på så är mina naglar väldigt vassa. Det är ju naturliga naglar liksom. Så jag har haft väldigt mycket pill, precis som jag har pillat sönder hela ansiktet. Och nu är det slut på det, för nu har jag naglarna. Men den här använder jag liksom på alla ställen på kroppen som är normal, om man säger. Inte armarna här då, utan jo här kanske, men inte här vad jag nu har eksem. Vi behöver inte höra vart jag har eksem någonstans. Men det här är verkligen en helt fantastisk kräm. Och den är pissdyr, men den är så jävla värd varenda krona. Den är också jättedryg och den doftar helt fantastiskt. Alltså älskar den här så mycket. Och jag har köpt en ny nu, för jag kunde inte hålla med mer. Och den sista saken ifrån 2021, som är en riktig favorit. Dr. Circle. Det trodde väl inte att jag skulle ha en favoritvideo igen utan Dr. Circle. Det här är Scalp DX Scaling Shampoo. Det här är ett, det står att det är ett clarifying shampoo. Jag vet inte om det är översatt i Sverige som ett djuprengörande, men det här är enligt mig ett jättetrevligt djuprengörande shampoo som är jättetrevligt mot skalpen. Det finns också ett serum i samma serie som jag tycker mycket om. Men jag behöver testa det längre innan jag kan ta med det typ som i en favoritvideo. Men jävlar, min hårbotten har slutat klia 100% sedan jag började med det här. Det enda som jag tycker är negativt är att den bara säljs i den här jättestora flaskan. Alltså jag har ganska mycket plats i min dusch för jag har som en stor... Men jag tror att kanske inte alla har plats för en sån här stor. Och det är lite synd. Men den här är så bra. Har hjälpt mina... Alla mina eksem som jag har över hela kroppen nästan i omgångar, de är helt borta ur min hårbotten. Och då menar jag, när jag färgade mitt hår sist då, kanske, jag vet inte, början av hösten eller när jag kan ha varit hos Karin. Men, alltså, då hade jag stora sår i hårbotten från mina eksem. Och de är borta nu. De är borta nu. Och det är helt sjukt. Jag tackar bara de här. 100%. Jag tror inte att jag ändrat någonting. Förutom att jag kanske har varit noggrannare med sedan dess att typ skölja ur torrschampo och sånt ordentligt ur håret så att det inte ligger vid eksemen. Men det här är liksom den enda stora saken jag har gjort och den här är helt fantastisk. Och den doftar så gott. Fredrik älskar den här också i sitt skägg. Den här luktar så gott. Det är niacinamid i sig. Det är så mycket. Fredrik använder den här för att tvätta i sitt skägg. Han bara tar mellan så och så här. Och han har tyckt att den här är så bra. Och han är så torr vid sitt skägg. Så jag har sagt att jag använder den här och han tycker jättemycket om den. Så han har faktiskt tagit med några pumpar i en sån lite mindre till sitt jobb i England. Så jättekul. Och det här är alltså 21 stycken favoriter. Hår, kropp, parfym. Jag hoppas att ni har tyckt om det. Glöm inte bort att kika på sminkvarianten, hudvårdsvarianten, allt sånt. Så tackar jag för mig. Tycker ni att
den här typen av videor är roliga, så gör jag gärna oftare favoritvideor. Nu ska jag gå och ta ytterligare en värktablett och gå och ta hand om mitt ryggskott. Och sen syns vi igen i min nästa video. Bye!